Vi är vid SVT-huset och väntar nu. Packar om lite grejer. Klockan är 8:50 ungefär. Ja, lite bakom kulissen då på en sån här inspelningsstudio. Så här ser det ut bakom. Så här kommer alltså John om några timmar att gå ut. John, nu är vi ju här. Klockan är ju som ni ser där. Hur känns det nu då? Ja, det känns bättre än när vi landar. Det gör det ju. Lite mindre nervöst när vi reda på hur det ser ut. Ställt lite frågor, fått svar. Börja se hur det är anordnat och sånt där. Så det börjar kännas som att det gör det. Mm. Johan? Jag tycker om ananas. Ja, bra. Då är vi klar för sändning. Ja. Det finns filmbevis i alla fall. Ja. Kolla, John Lalander, backstaplare. Mm, kolla. Det här blir sista tagningen innan det är du. Så hur känns det nu? Som sagt, det känns bättre och bättre sen vi väl fick stå där ute och börja förbereda oss. Men det är fortfarande nervöst. Ja, John. Nu är det över. Hur känns det? Ja, torrt i munnen. Lite darrig. Det var lite spänd innan också. Ja, oerhört spänd. Vi ska inte säga så mycket om resultatet, för resultatet, vad kan man se det? Hur det gick? Ja, det var en spännande match. Det hände lite, det uppstod lite problem i matchen, men om det var för mig eller min motståndare, det får ni helt enkelt se till hösten. Duellen?